Okej, idag... Grabbar, låt mig... Låt han. Idag ska vi göra en låt på 12 timmar. Max 12 timmar, inte mer. Vi ska göra en låt under den här dagen, klockan är 3 och vi ska vara klara idag. Jag sätter för kvarna skitstor. Det är då barn, jag kan bli din fader. Om vi spelar kort, du kommer bli helt knäpp. Inte söt, men du som Östersjön helt brett. Jag får hjärtat och du får bara spader. Men om du vill ha barn, kan vara fader. Sekunderna är här och han rullar in snabbt. Jag planerar den där, men du fattar ju knappt. Jag får mellan benen som du är tunnen. Så kan jag tillbaka, men du är ju hundre. Du är ju ful och jag vill ha skuld. Ja, vi kan ha kul, ja, om solen är gul. Vi är på lanen, ingen har kontroll. Jag har kontroll, jag har kontroll. Hans, du är ful. Jag vill ha strul. Ma. Tyr och fru. Vi ska köra refräng, verser. Jo, ja, vi har refräng. Det är ju nice när det låter. Men då kan du snacka om att svara. Jag kan sjunga om att sitta runt shotgun. Ja. Men jag måste ju typ ha beatet för att... Ja, men det blir så. Man måste ju freestyla typ och sen ta det goda utifrån det. Men han är på väg nu. Eller han åkte för en... Okej, ja, hej. Jag ser bilen, jag säger shotgun. Sen säger jag till alla andra, det var jag som vann. För jag får sitta fram hela dagen. Inget i bilen. Hej. Hesselby dansar. Hesselby walk. Jag heter Joel. När vi är på roadtrip, då åker vi fort. När vi är på roadtrip, då åker vi långt. När vi är på roadtrip, har ingen körkort. När vi är på roadtrip, det blir ganska långt. Vi är på roadtrip, spelar ingen roll hur lång. Vi är på roadtrip, rappar varje gång. Det kanske inte är så bra, men inte så krokiga. Kom igen ni andra, var inte tråkiga. Vi sitter här i bilen, ja vi sitter här i bak. Vi sitter här i bilen, ja vi gör det som idag. Om du verkligen tycker om denna rappen, ta och trycka på och gilla knappen. Och utan vi som gör det bäst, kanske finns protest. Men nu ska ni vara med på vårt lilla test. Om jag säger 5, säger ni 4-5. Helt rätt, ni har sett mina vlogs. Det är så det ska vara. Vill ni se fler, finns det mera. Men först ta och prenumerera, kommentera allt medan där nere. Insistera, det är gött drag, men för att man ha en bra dag. Hej! Ja, hej. Välkomna till... Spela ingen roll hur långt! Vi får ju mamma varje gång! Hej! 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 Vi rap. Rap on the beat, man. Rap on the beat. Yo! Yo! Hallå? Nu händer det, nu händer det. First reaction on the mother beat. Har du inte hört? Det är ingen se upp i backen, annars fyra hår i nacken. Tja vloggen! Tja! Hur långt har vi kommit på låten? Ja, vi är klara med alla bars. Nu ska vi bara spela in och sen ska Max spela in en liten trudelut på gitarren. Och då så är vi klara. Amy Diamond. Se upp i backen. Nej, jag rapper. Låt mig... Okej, jag rapper. Road trip time, jag sa... Whoa, whoa, road trip time.
Alvin, stopp, uppdatering! Ja, vi har spelat in alla verser, refrängen och vi ska lägga in så blir det en komplett låt och sen ska vi göra adlibs. Och sen ska vi göra en musikvideo. Sen är vi klar. Woo! Hur länge har vi hållit på då? Vi har på lite drygt 2 timmar, 2 timmar 20 minuter kanske. Woo! Musik. Woo. Bars. Vroom. Ja, mjölk. Wow. Fru. Yeah. Ja, så kul. Mjölk. Låten är klar. Sätt på bitet då. Men du rullar runt i traktor. Jag får ont i magen, men det för jag är lakto. Sex före giftermål, sakta i backo. Se upp i backen, annars 4 hål i nacko. Lägger in racingväxeln, men jag åker bakåt. Jag kan inte rappa, men jag gör en rapplåt. Bullen är i ugnen, vill du ha bakbrott? Kommer du till mig, men med vilket uppsåt? Tjej, fast han slut, det är dags att skaffa brud nu. Tjej, Amy Diamond, vill du bli min fru nu? När jag såg det första gången jag fick spader. Vill du ha barn? Jag är fader. Vill inte ha någon annan än du som är tjej. Vill ju vara med dig, det är det som är grejen. Finns en massa med tjej, men det är dig som jag väljer. Rör dig på väg med dig som jag väljer. Amy Diamond, jag älskar dig. Tjej, fast han slut nu. Bli ihop med mig. Vi kör bil, vroom, dagligen. Vi kör bil, dagligen. Hej, jag heter Axel, jag spelar ju musik. Rulla in på nästa fik, jag bjuder, jag är rik. Ni vet vem jag är, jag är John Mayer. Men vad är det du säger? Wow, Joel Josefsson tog en låt, okej. Ja, men vi ska CB61 vara med, vi kör. Ja, okej. Christian Boy 61. Det är road trip och jag sitter alltid längst fram. När jag rappar, ni hör aldrig något stam. Mina barns är prinskal, de måste smörja kräm. Shout out mina boys, hashtag fakesfam. När jag räknar säger 5, 4, 5. När jag rappar lägger låtens bästa vers. Tjej, fast den är slut och blivit vegan. Men innan giftermål blir det inte några barn. Vi kör bil dagligen. Vi kör bil lagligen. Vi kör bil bokstavligen. Bil. Vem är jag? Jag är ju legend. Oh, road trip time. Whoa, road trip time. Jag sa, whoa, oh, road trip time. Oh,
road trip time, jag sa. Ja. Tack så mycket för att du kollade på den här lite specialaren till videon. Glöm inte att lämna like om ni gillar den. Vi säger så här, om den här videon får 35 likes innan nästa vecka, då lägger jag ut den här musikvideon som en ny video. Annars får ni bara kolla på den här videon helt enkelt. Men som sagt, lämna like om ni gillar det. Prenumerera om ni är nya, så hörs vi. De vill inte se videon. Tror de ser videon igen? Ja, eller? Om de får like. Du är sämst. Vadå sämst? Du hittar på ord. Vadå back och inte ens ett ord. Va? Ska du... Det blir en bra plåt. Den kan du åka hem sen.